Tjena alltså, tillbaka med en ny video. Ännu en episod av Emil Forsberg My Player. Om ni missade förra videon, då borde ni verkligen gå in och kolla in. Vi spelade premiären, det gick inte riktigt som vi hade tänkt oss. Vi spelade alltså 2 minuter tror jag. Sen blev vi skadade. Korsbandet är av för Emil Forsberg. 7 månader som är det främre korsband. 7 månader skadetid. Är vi borta. 211 dagar står det uppe i vänstra hörnet. Så i den här videon tänker jag väl bara att vi ska simulera all den här perioden. Och sen får vi se vart vi är. Vi får se om vi spelar någon match i den här videon. Troligtvis spelar vi nog ingen match. Vi bara simulerar och kollar hur det går. Vi hade ju ändå en fin start på den här säsongen. 4 matcher. Eller det var inte seriepremiären kommer jag ihåg. Det var match mot Bayern München. Så var det exakt. Vi har spelat 4 matcher. Gjorde 2 assister. Men ja, jag vet inte riktigt, vi simulerar väl den här. I den här videon tänker jag att vi ska simulera hela skadan. Men om vi ska göra så här hela tiden, det kommer ju ta 100 år om vi ska hålla på så här. Men vi kan ju göra så i Champions League-matchen i alla fall. Vi förlorar mot Club Brugge. Ja, vi kommer ju inte gå vidare i Champions League i alla fall. Det är väl i alla fall väldigt, väldigt säkert. Vi har ju den tuffaste gruppen man kan ha nästan i Champions League. Det är ju City, det är PSG och sen är Club Brugge. Jag tänker vi kan simulera Champions League-matchen. Vi vinner mot Köln är det väl. Och sen är det Hertha Berlin. Vinner vi också. Okej. Ja, men det går bra i ligan i alla fall. Så kan vi simulera de här matcherna. Det kan i alla fall vara lite grej. Ifall vi skulle gå vidare. Det hade varit otroligt om vi kunde göra det bra ifrån oss i ligan. Vi vinner mot PSG. Okej, Angelino får ett rött kort. Och Nkunku och Otavio. Okej. Ja, men då kanske det finns hopp ändå i alla fall. Litet hopp finns det kanske att ta oss vidare i den här gruppen. I alla fall i Europa League. Tredje plats kommer vi till Europa League. Det hade väl i alla fall varit någonting. Bochum. Förlust. Sen kommer ju vi utmanade i landslaget ändå. Det är lite konstigt. Träningsmatcher tror jag va. Vänskapsmatcher ja. Köln. Vinst. Tror det är Köln i alla fall. Man lär sig alla emblem här i alla fall. Match mot City. Tränare, landslags, ja, det här har vi koll på. Ska vi se här då. Om vi kan vinna mot City också. Det gör vi, okej. Vi kanske tar oss vidare ändå. Nu blir det mer hype. Förlora mot Club Brugge, vinna mot PSG och City. Det är så vi jobbar. Det är så vi jobbar till. Vi fortsätter väl kuppen där. Vi går hit till City-matchen igen då. Så vi kan vinna mot dem igen. Oavgjort i ligan, kuppen. Vinner vi 3-2, härligt. Frankfurt vinst där också. Det verkar gå bra. Vart ligger vi i ligan då? Just nu är vi och Club Brugge ligger etta i Champions League-gruppen. Så ja, en vinst här till. Hur har City? Har de köpt någon nyare? Korea har de köpt till den. Korea, är han från Inter de har köpt då eller? Kanske. Kanske, vi vinner inte. 89:e minuten gör Mahrez mål, den är en tung. Tungt 4-3 förlust där. Ska se vart vi ligger i ligan lite snabbt då bara. Det verkar ha gått ganska bra. Vi ligger på en andra plats. Bayern München har 27 poäng, vad fasen. Ja, jag vet inte riktigt hur vi ska ta oss förbi dem. Match mot Club Brugge, Dortmund möter vi dock. Hemmamatch och det blir en vinst, härligt. Landskamper igen. Sen är match mot Hoffenheim. Kan vi vinna den också då? Vi måste ju vinna resten. Ja, men vi vinner ju matchen men ändå så ligger de för oss. Det blir en viktig match i Champions League nu då. Alla har 6 poäng. Oj, vad viktig den här matchen är då. Vi kan inte tappa poäng mot Club Brugge. Guedes avstängd. Härligt. Simulera den också då. Kom igen. Vinst är ett måste. Och vad har vi gjort? Nej du. Nu blir det tungt. Ett kryss mot Brugge. Ska vi se hur det ligger till då. Vi borde väl ligga på en andra plats. Delad andra platsen då. Allt kommer väl avgöras i sista Champions League-matchen då. Intressant. Så vi möter PSG. Vi vann ju mot dem förut så. Och har gjort mot Leipzig. Och 3-0 i kuppen. Ja, nej men det ser ju bra ut. Nu ska vi se hur det ligger till här då. Vi behöver alltså om vi spelar oavgjort och sitter vinner mot Brugge då kan vi gå, då tar vi oss vidare på en andra plats faktiskt. Så troligtvis vinner City mot Brugge va. Troligtvis. Så kryss hade nog kunnat funka för oss. En förlust då är det kört.
simulera och det blir, snälla då. Nej, vi tar oss inte vidare. Vi tar oss inte vidare. Tar vi en tredje plats ens då? Tog vi en tredje plats, det måste vi kolla upp. Vi kom i, nej, vi kom sist. Alltså, Klubb Brygge. Slog Klubb Brygge då? Klubb Brygge slog City. Vad otroligt. Där ser ni vänstra högra hörnet. 2-1 i Brygge. Otroligt. Otroligt. Ja, sånt händer på simuleringen tydligen. Klubb Brygge vinner den här gruppen. Det är ju faktiskt största skrällen i Champions League. Det har varit PSG utanför. Går inte ens vidare i gruppen. Sjukt. Vi ligger faktiskt på en delad första plats om vi kollar in tabellen lite snabbt där. Fortfarande 121 dagar kvar på vår skada. Och 33 poäng på båda lagen, så ja, okej, intressant kan det ju bli. Champions League är kört, Europa League är kört, så det är ju lite tråkigt. Jag tror vi skulle vara tillbaka till april, vi går typ hit då för att se. Se en liten uppdatering då. Det blir en bort oavgjort, det är tungt. Sen är det där Bielefeld förlust. Tung förlust där. Tunga och förlora mot Mönchengladbach där tidigare. Det var inte så jättebra. Mainz hemma då. Kom igen nu då, boys. Kom igen nu. Vi hejar från... Nej, men det är förlust igen. Nu är nog ligan körd. Det är nog ligan körd, va? Nu då. Stuttgart. Vinst. Härligt. Sen match mot Wolfsburg. Hemma. Förlust. Nej, nu blir det lite väl många förluster, boys. Lite väl många förluster. Vart är vi? Vi är i februari nu. Vi är fortfarande skadade. Vinner mot cup i cupen ändå. Så cupen har vi en liten chans i alla fall. Förlora mot Bayern München också. Förlora mot Köln. Åh, nej. Det är ju inte lätt när man inte kan spela själv och bara få lov att titta på. Bochum, vi är väl inte tillbaka från skada nu än. Va? 45 dagar till. En hel månad till. Ner hit då. Kör vi. Borta mot Bochum. Det är en vinst i alla fall. Sen match mot Freiburg. Det är en vinst. Okej, okay, det finns hopp. Borta mot... vad heter de där? Furt. Nej, en vinst igen. Och sen är det väl... Ja, vad heter det där laget nu då? Tappar namn. Frankfurt där. Förlorar vi. Portugal lite träningsmatcher här igen. Förlorar båda. Nu är långt, 11 dagar kvar. Nu är det inte långt kvar, men vart ligger vi? Ligger långt, långt, långt efter ligan. Åh, vad deppigt. Ja, nej, men det är ju... Ahop. Vi ligger alltså 21 poäng efter Bayern München. Va? De har förlorat en match, det var mot oss. Och sen har de vunnit eller oavgjort resten. Sjukt. Helt sjukt. Simulerar väl, vad var det, 11 dagar? Det är väl typ hit kanske då. Cup där, den där cupmatchen kan ju bli intressant. Det är väl det vi har att kämpa om. Den där cupmatchen, är vi tillbaka här kanske? Ja, vi simulerar den i alla fall. Simulerar hit bort då. Nu borde vi väl vara tillbaka, eller? Tror jag. Jag vet inte, vi är tillbaka, men vi är långt, långt bort ifrån någon spelarstatus. Så vi är inte ens med i truppen. Din nivå på sig, inte nöjd. Inte nöjd med dig. Men det jag sett av dig på sistone. Startar väl om man är långt borta. Jag vet inte ens om du förtjänar en plats i matchtruppen just nu. Nej, men jag har ju varit skadad. Förlåt mig. Vi har haft lite andra skador att se också. Isak avstängd. Jag hopp. Lite mejl. Ja, men vi är tillbaka från skadan i alla fall. De här träningarna måste vi köra nu. Det är väl så man går upp. Simulera alla, då brukar man flyga upp lite där. Som vi ser, ja, vi är fortfarande inte ens en avbytare, vi fortfarande inte. Men då är hela den perioden skadad. Eller skadeperioden är över. Fortfarande 4 matcher har vi spelat i ligan bara. Den här kuppen då. Den är jag väl mest intresserad i nu. Vart ligger vi? Är det liksom semifinal? Här har vi det. Semifinal är vi i kuppen alltså. Okej, men då möter vi Bochum nu. Sen är det Hertha Berlin och Frankfurt i andra semifinal. Det känns som vi skulle kunna vinna den faktiskt. När Bayern München är ute, Dortmund är ute, Leverkusen är ute.
Då känner man ju hopp här plötsligt. Känner man ju hopp ändå. Men ja, det där var helt... Kan vi träna igen kanske? Ja, men det kan vi. Har vi många träningar att göra, Dylan? Ja, men då så. Ja, men då så, då så, då så. Då är skadeperioden över. Och vi ligger fjärde plats i ligan. Det är deppigt. Men vi går för tyska kuppen då. Tyska kuppen, det är en tung skada. Men hoppningsvis är vi skadefria resten av perioden. Hur lång tid är det kvar? Vi har spelat 30 matcher i ligan. Det är inte många matcher kvar då. Det är, ja nej, det är 5 matcher kvar. 1, 2, 3, 4, 5. Stämmer det? Ja, men tydligen 5 matcher kvar. Men jag tror vi tar allt det i nästa video. Den här videon blev det helt enkelt bara simulera 7 månader. För vi drog i korsbandet som sagt. Tung skada, det var inte riktigt så här jag tänkt serien skulle gå, men blir man skadad så blir man skadad, eller hur liksom? 7 månader tung skada, men försök väl ta den här cupfinalen i alla fall. Det är väl alltid någonting. Sen får vi se vad vi gör om vad vi gör efter säsongen. Det får vi tänka vidare lite. Men det är väl allting för den här videon. Det blev inga matcher, men vi simulerade 7 månader. Vi kom inte vidare ens i Champions League. Jag skulle faktiskt vara lite kul nu bara för att veta hur det har gått i Champions League för Klubb Brygge. Innan vi avslutar det här så vill jag veta det. De är inte i semifinalen. Klubb Brygge, åttondelsfinalen, här har vi. City åkte ut mot Real. Chelsea slog Lille. Mötte inte de... Chelsea mötte väl Lille på riktigt också, tror jag. Tror det. Barcelona vann mot Dortmund. Liverpool vann mot Ajax. Hur Klubb Brygge fick åka mot Inter. 4-0 sista matchen, 6-2 totalt. Standard Liège. Vad fasen, det gick bra för de belgiska klubbarna tydligen i gruppspelet. Jag vet inte hur, men semifinalerna har kommit hit. Det är 3 stycken engelska lag och Bayern München. Hur gick Standard Liège? Hur fasen kom de vidare i sin Champions? Där kom de. De kom före alltså Juventus och Malmö. Otroligt. Otroligt. Men så gick det för Klubb Brygge i alla fall. De åkte ut direkt. Det var väl inte så himla konstigt. Men det är allt för den här videon. Hoppas ni gillar den i alla fall. Så kör väl kuppen och allting och gå för en kuppfinal i nästa video. Det är allting för mig. Tumma gärna upp videon. Subscribe om ni är här. Så är allting för mig. Så hej då.